Hur mycket kan en enda fisk vara värd? Frågar man Patrik Rönnbäck, professor i hållbar utveckling, blir svaret förvånande högt. Fritidsfiske är en viktig samhällsekonomisk resurs. Och om just denna naturresurs forskar Patrik och hans forskargrupp. Det roligaste med den här forskningen är att vi undersöker en naturresurs som är komplex, som finns under vattenytan och inte är så lätt att förvalta, givet att den inte är så väluppfostrad utan rör sig över stora avstånd och stora vattenmiljöer, både mellan och inom länder. Vilket skapar komplexitet gällande förvaltningen, men det gör också att det är extra intressant att beforska detta. Samt att det är många olika aktörer som är intresserade av att skörda eller nyttja den här resursen. Sen finns det också ett väldigt driv inom den här branschen när det gäller rekreationsvärden, friluftsliv, folkhälsa och ett stort engagemang hos privatpersoner att engagera sig i den här typen av frågor och hjälpa till på frivillig basis. Så det skapar också ett driv och ett intresse för den här typen av frågor. Hur går er forskning till? Vi jobbar mycket med enkätstudier, intervjuer och en hel del fältundersökningar där vi gör observationer och analyser ute i fält. Och vi samarbetar också väldigt mycket med nationella myndigheter, länsstyrelser, fisketurismföretagare, organisationer som Sportfiskarna, Sveriges Sportfiske och Fiskevårdsförbund. Så vi har ett brett nätverk där. Hur kan man förvalta fritidsfiske på ett bra sätt? Ett hållbart fritidsfiske, likt all fiske, för att det ska kunna finnas så måste du ha gott om fisk. Och för att det ska fungera så måste du ha väl fungerande ekosystem och goda vattenmiljöer. Så att man ser till att vattnet fungerar, miljön fungerar, är centralt från förvaltningens sida. Att man skyddar, att man restaurerar olika typer av vattenmiljöer. Sen måste du också ha kontroll på fisket, att vi inte tar ut för mycket fisk. Både inom yrkesfisket och lokalt, kanske även inom fritidsfisket. I den kontexten så tror jag också att det är väldigt viktigt att vi inte bara tittar på hot och problem utan att vi även försöker belysa goda exempel och bra möjligheter. Att vi kan studera fallstudier och case där förvaltningen fungerar väl, där vi har goda vattenmiljöer, där vi ser den sanna potentialen i ett fiske. Här på Gotland har forskarna undersökt havsöringsfiske, sportfiske, fisketurism och kommit fram till att den årliga omsättningen är 40 miljoner kronor. Det innebär att värdet för varje hemtagen fisk kan bli upp till 18 000 kronor. Hur har ni kommit fram till det här resultatet? Det är baserat på enkätundersökningar där sportfiskare får svara på frågor vad de har haft för utgifter för just det specifika fisket. Och där är det utgifter i form av resor, boende, mat, redskap, kläder med mera. Så det är stora samhällsekonomiska värden runt just fritidsfisket.